Fel kläder för vädret. Varför har du den stora jackan? Varför har du shorts idag? Det är varmt ute, tror jag. Det är kallt på våren. Solen är stark idag. Vinden är kall. Jag ser 10 grader. Det känns som vinter. Du ser redo för snö. Du ser redo för sommar. Jag känner mig stark och modig. Jag känner mig trygg och varm. Ska vi gå ut och se? Ja, vi kollar vädret. Jag fryser inte. Jag är redan varm. Se, jag hade rätt. Vänta, vinden kommer. Oj, det är kallare nu. Och jag är för varm. Varför regnar det nu? Regnet är starkt. Nu fryser jag. Min jacka är tung. Jag är blöt överallt. Jag kan inte gå snabbt. Vi valde fel idag. Ja, båda hade fel. Nästa gång kollar vi bättre. Och tar normala kläder. Vår morgon med kaffe. God morgon, solen är stark. Ja, det känns som riktig vår. Kaffet luktar väldigt gott idag. Jag behöver det för att vakna. Känner du dig fortfarande sömnig? Lite, men också glad. Vad gör dig glad? Ljuset ute känns nytt. Det ger mig energi. Och lite oro. Vi använder energin idag. Och vad vill du göra? Vi kan gå till sjön. Det låter väldigt bra. Eller vi går hela dagen. Tills vi blir trötta i fötterna. Vi har rullskridskor också. Ja, jag glömde dem. Vi kan börja säsongen. Jag gillar det mer. Luften luktar frisk. Som regn och varma gator. Det känns bättre än kaffe. Ja, jag är vaken nu. Vi gör en plan snabbt. Skön park och långtur. Jag packar min väska nu. Jag också. Jag är redo. Den här dagen känns speciell. Ja, som våren är för oss. Vår förhandling. Hej fågel, fin solig dag. Hej katt, stanna där. Jag är lugn idag, jagar inte. Verkligen, du ser hungrig ut. Jag testar nytt liv, lugnt. Din mage säger annat. Jag äter växter nu kanske. Ja, växter med kött. Jag gillar solen, inte fåglar. Varför tittar du på mig? Bara vänligt prat. Jag känner din vänliga blick. Jag är långsam idag. Jag ser, du andas tungt. Jag vilar bara här. Jag vilar också här. Vi kan dela bänken. Med dig. Jag är inte galen. Jag hoppar inte, jag lovar. Din svans säger annat. Den rör sig själv. Ja, som din jaktplan. Vi kan vara vänner. Du är fortfarande en katt. Kanske ett litet hopp. Jag var redo. Hej, kom tillbaka. För långsam, vän. Jag fick bara fjädrar. Och jag fick en bra historia.
Första vårbilden. Titta, jag ser en liten blomma. Ja, den första i år. Var försiktig, trampa inte. Jag går närmare, långsamt. Ljuset är bra nu. Jag vill ha en ljusbild. Vänta, kolla kameran. Jag följer känslan. Vi behöver rätt ljus. Vi behöver äkta känslor också. Prova från låg vinkel. Jag är redan på marken. Snön ger fin kontrast. Och blomman är så mjuk. Fokusera på bladen. Jag ser ljus på dem. Håll händerna stilla. Mina jeans är smutsiga. Det är en del av jobbet. Jag tar en bild till. Ljuset ändras snabbt. Jag skyndar en sekund. Prova från sidan. Okej, jag byter plats. Visa bilden nu. Titta, den är speciell. Wow, den är väldigt bra. Vi gjorde det tillsammans. Det är vår bästa bild idag. Ja, första tecken på vår. Städa huset. Den här garderoben är väldigt dammig. Ja, vi städar idag. Titta, jag hittade en leksaksbil. Åh, det var vår sons bil. Den är fortfarande röd. Han älskade den mycket. Och här är en liten docka. Vår dotter lekte med den. Oj, och rosen på den är borta. Tiden ändrar mycket. Jag minns deras lek här. Och deras skratt. Det känns som igår. Men åren gick fort. Ska vi spara dem? Kanske för barnbarn. Eller vi släpper dem? Det är svårt att välja. De har många minnen. Bra och roliga stunder. Jag är lite ledsen. Jag med en varm inuti. Vi gör en minneslåda. Ja, en speciell plats. Vi lägger dem där. Nu är rummet rent. Öppna fönstret. Frisk luft kommer in. Huset känns nytt igen. Och vi känner oss lättare. Vårdetags. Kamp. Kom igen, starta löpbandet. Var är startknappen? Här, tryck nu. Oj, det rör sig redan. Detta är lägsta fart. Jag är redan trött. Du måste röra dig mer. Jag sov hela vintern. Jag ser det. Jag vill ha magrutor till sommaren. Det tar mer än en dag. Jag slutar med pannkakor. Och pizza och sås. Det låter svårt. Din kropp behöver ändring. Mina ben är tunga kanske. Nej, inte ben. Jag behöver energi från mat. Du behöver bra mat. Kan jag äta lite? Bara nyttig mat nu. Som sallad varje dag? Ja, färsk och enkel. Det är svårt. Vill du resultat? Ja, snabbt. Följ min plan. Okej, jag håller med. Bra, vi börjar idag. Men jag lägger till en dubbel portion majonnäs i salladen för jag behöver energi. Farfar i vinterläge.
Varför är fönstren stängda? Kall vind kan komma in. Det är varmt ute idag. Vår sol kan lura dig. Fåglarna sjunger redan. Fåglar kan ha fel. Träden har nya blad. Jag känner vinterluft. Varför stora skor inne? Fötterna ska vara varma. Du har mössa nu. Huvudet behöver skydd. Det är april, inte januari. Riktig vår kommer senare. Väderappen säger varmt. Jag litar på kroppen. Snön smälter överallt. Den kan komma igen. Öppna fönstret. Kanske lite. Känn luften nu. Det är inte så kallt. Du kan byta jacka. Jag behåller jackan på. Det är redan bra. Men jag har släden redo. För vad i maj? Om det kommer snö. Du ändras aldrig. Jag är redo för vinter. Vårmöte. Hej, är det verkligen du? Wow, länge sen. Jag känner igen ditt skratt. Du ser annorlunda ut. Du också, men samma leende. Hur många år? Kanske 10 eller mer. Tiden går fort. Hur är livet nu? Jag jobbar i ett stort företag. Det låter seriöst. Och du, vad gör du? Jag har eget företag. Det är roligt att höra. Har du familj? Ja, 2 barn hemma. Wow, du är pappa nu. Livet har ändrats mycket. Minns du våra resor? Ja, vi var alltid ute. Våren känns som då. Det känns lätt igen. Som vi är unga. Inuti är vi samma. Vi ska ses snart. Ja, i helgen kanske. Vi planerar något kul. Som förr igen. Jag är glad idag. Jag med, vi ses snart. Balkongdrömmar. Den här balkongen är väldigt tom. Ja, men vi kan ändra det. Du har många fröpåsar. Jag vill ha blommor överallt. Som förra året med kaktusen. Det var ett misstag. Den levde inte länge. I år blir det bättre. Vilka växter vill du ha? Lavendel i varje hörn. Det låter väldigt fint. Och gröna rankor också. Vi behöver starka växter först. Jag tror på fröna. Solen är inte stark här. Vi kan flytta krukor. Och vattna varje dag. Eller köpa bevattning. Det låter dyrt. Men det hjälper mycket. Var sätter vi allt? På väggar och golv. Även vid fönstret. Ja, varje plats. Det blir som djungel. Ett litet paradis. Jag gillar idén. Vi köper jord nu. Och många krukor. Vår balkong blir fantastisk. För mycket vårkänsla. Titta på gräset.
Det är fantastiskt. Det är bara vanligt gräs. Nej, det är fullt av liv. Du låter konstig idag. Jag älskar allt nu. Även det gamla trädet? Ja, jag vill krama det. Snälla, krama inte träd. Fåglarna sjunger för mig. De sjunger varje dag. Jag känner mig fri och glad. Har du tagit något? Bara frisk vårluft. Den luften är stark. Jag vill bo i skogen. Med djur och insekter. Ja, med igelkottar. Du saknar ditt jobb. Jag kan sluta imorgon. Det är ingen bra plan. Titta, en fjäril. Spring inte efter. Jag följer min dröm. Se upp. Oj, jag nästan föll. Det var roligt. Jag skrattar mycket nu. Jag med. Jag kan inte sluta. Våren är galen tid. Ja, jag gillar det nu.